Jobba in det nu. Tight. Come on.
Dags för några prisutdelningar till. I bifallen besöker nu en lilla punkten. Minus 40 kilo och minus 64 kilo. Herra. Och även lilla bänten minus 2,3 master. Vi tar med dem så vi tar provbänt efter det. Så att du har tävlat i lilla bälte, minus 40 kilo kom på bortfallen. Idis Messiah. Victor Dahlström. Och Martin Bengtsson.